Nu väntar alltså Spanien och Italien. Du känner ju båda väl. Om jag säger hola, ciao, vilket språk känner du dig bekvämast på? Hola. Det är spanska fortfarande? Ja, 100%. Spanska sitter lite i ryggmärgen nu. Efter alla matcher som vi har mötts genom åren så har det alltid slagit mig ditt enorma engagemang. Ibland är det tårar av glädje, ibland är det tårar av sorg. Ibland, inte sällan, mörbultad, bandagerad. Det här att ge allt, har du tänjt de gränserna till och med genom åren? Ja, det tror jag. Men det är ju i grund och botten en passion. En passion för sporten och att man brinner för det man gör. Och man är så emotionellt engagerad i allting man gör. Och i toppen av det är man ju en sjuk vinnarskalle. Så det är både på gott och ont att när man vinner och presterar på topp så är man här uppe. Samtidigt, det är ju sporten i sig, är att man kan verkligen vara på topp och samtidigt också vara emotionellt längst ner vid förluster. Så det är en fin linje, så det är nog viktigt att ha en balans. Men jag flyger nog lite upp och ner på den balansen. I ett samtal vi hade för några år sedan så sa du just att mitt hjärta och min själ är i behov av att vinna. Blir det också bara värre med åren? Ja, alltså det är ingenting jag kan förhandla ner på något sätt. Det är just de stunderna om man går ut från matcher och känner att vi hade så mycket mer i oss och vi borde vinna. Den vill man inte ha. Man verkar känna att vi gav allting på planen och att jag gav allting för att ro hem en vinst. Så ja, i botten är det en stor passion för sporten och för det man gör och det man har gjort under hela sitt liv. Det man känner vid sidan är ju också att du verkligen sprider den här känslan. Och det ansvar som du själv har sagt att du under Peter Gerhardsson har fått allt mer. Hur mycket betyder det här? Det betyder jättemycket för mig, för att jag personligen också är en spelare och person som tycker om att få ansvar. Jag växer med att få ansvar. Så då vill jag ju driva på och sprida den här tron på att vi kan vinna matcher oavsett hur matchbilderna ser ut och att verkligen pusha på, för att fotbollen, det handlar om detaljer när man möter de bästa lagen i världen, och om den lilla detaljen är att man inte gav allt eller man höll igen lite, så kan det vara avgörande för att man förlorar matcher och samtidigt vara avgörande för att vinna matcher. Så kan vi verkligen få ut varenda procent i det vi har i kämpaglöd och gå in i dueller och den mentala biten, så har vi höga chanser att vinna matcher. Så just den tron jag försöker och drivet som jag försöker få in i laget när jag går ut på matcherna. Med lite distans till VM-äventyret, till den här VM-resan som blev så speciell. Vad tänker du och känner idag? Det blandade känslor skulle jag säga. Det är så svårt för att på något sätt är det ett avslutat kapitel. Om man är med resultatet så vi har medalj och vi blev 3 i VM och samtidigt så är vi rankade världsetta. Det är ju historiskt för svensk fotboll. Samtidigt så är just den här lilla procentsatsen i mig som fortfarande känner att vi var så nära återigen. Och en viss besvikelse har man fortfarande eller jag personligen har det i mig att man hade velat gått hela vägen. Men i grunden så är jag stolt över laget. Speciellt nu när vi är världsetta. Det är en respekt ut i fotbollsvärlden, någonting vi vill lyfta med. Hur länge till får vi se dig i landslaget? Hur tänker du med mästerskap framåt? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är inget beslut jag själv har tagit än så länge. Så först och främst vill man ju till OS. Det är det största målet. Och jag vill inte ens tänka på om vi inte skulle dit. Så jag hoppas verkligen att vi går till OS. För
dit jag ser i nuläget och sen får man ta åren efter hur det känns. Men ett år i taget och inget beslut i taget. Ju äldre jag blir, desto mer intresserad blir jag av allt annat runt omkring och jag älskar att kolla på fotboll vid sidan av också. Så det är en del av mig helt klart och en livsstil som man haft egentligen hela livet. Och du är en enorm förebild för så många, både tjejer och killar. Hur känner du med det framåt? Är det någonting som du skulle förvalta på något speciellt sätt, tror du, efter din egna karriär? Ja, det är någonting jag har brunnit för det hela livet och alltid känt, just med tanke på min bakgrund och hur jag också, min attityd när jag var yngre, man är ju växt och man är mognat alla de delarna är ju en del av sig själv och det är någonting jag har försökt påverka under hela min karriär, att vara en förebild och med allting jag gör. Och så när karriären är avslutad så självklart så skulle jag vilja spendera ännu mer tid till att inspirera även ännu mer. Men just i nuläget så är det full fokus fotboll och göra det jag kan och påverka allting på planen genom att inspirera där. Men självklart så brinner jag för det.